Borås Basket är en basketklubb i Borås som bildades i september 1952 som KFUM Borås. Idag så har Borås Basket hela Borås stad som upptagningsområde eftersom att det finns mängder av olika val i verksamheter. Klubben bedriver herr, dam, barn, motion, elit, funktionshindrade med rullstol och ungdomslag. Herrlaget spelar i Svenska Basketligan från säsong 2007 till 2008. Med huvudcoachen Pat Ryan och assistant coach Jonas Larsson spelas hemmamatcherna i hemmaarenan Boråshallen. Just nu så avslutades Borås Basket winning streak efter 22 raka vinster, vilket är det nya svenska rekordet. Förra var 18 med Södertälje Kings. Laget består av mängder av bra spelare, men spelaren som är något extra är James J.J. Miller. Hans stats kommer på skärmen nu. Just nu så avslutades vissas APL-arbetarnas tid. De fick jobba med olika saker som till exempel domarekonomi, sponsors VIP-kort samt reserveringskort, originationsnummer, tillverkning av lagskyltar till enkronasmatchen, biljetter som skulle skickas till sponsorerna, förberedelse för olika minisammandrag samt kaffebryggande och fikaätande. Jag hade turen att kunna intervjua denna person som heter John Johannes Pavlainen som har just avslutat sin APL hos Borås Baskets kansliet. Kändes det som du fick jobba med ett allvarligt kanslitjobb? Ja, faktiskt. Det kändes som att jag fick göra många viktiga saker. Hur många var det som jobbade nere i ett kansliet? Vi var minst 4 stycken, men det kom alltid folk som gick och kom tillbaka och samt vissa som bara jobbade ena dagar. Hur länge jobbar du? Hade du några pauser och vilka dagar jobbar du? Jag jobbade alla vardagar och jag jobbade mellan 9 till 4. Det slutade med att vi fick jobba ibland lite extra, men det slutade med att vi fick sluta lite tidigare. Det var allt för mig. Tack för att du kunde vara med på den här intervjun. Tack själv att jag fick vara med. Det var en glädje att få hjälpa till. Den här videon nu är slut som har handlat om Borås Basket, kansliet, förening och samt arbete om APL.